God morgon! God morgon! God morgon! God morgon! Idag är det ju så här att jag har fått äran att vara programledare. För jag vet någonting som inte de här två vet. Och det är att det är fredag. Det är fredag. Det är fredag. För det visste ju inte Kalle, fan inte koll på dagar. Sofia, ja. Och så vet jag att det är tre par där ute som, jag vet exakt vilka som är tillsammans, men det vet inte ni. Nej. Och det är den uppgift idag, ta reda på det. Ja. Just det. Vi ska ta reda på vilka som är tillsammans med vilka, eller vem som är tillsammans med vem. Ja. Vi ska ställa frågor till dem. Vad är din favoriträtt? Tacos, vad är din favoriträtt? Tacos. Då kanske de passar, vad vet vi? Hur gammal är du? Vart, vad har du för videosysslor? Gammal ålder, nej. Får du inte svara? Eller fråga? Får man inte det? Nej. Men ålder har ingen betydelse. Nej, varför ska du fråga det då? För att det är umgivet. Okej. Okay. Ja. Vilka frågor får man inte mer ställa då? Det är ålder. Ja, men du får typ inte fråga en kille bara, vad gillar du för typ av tjejer? Nej. Så blond eller brunett. Okej. Okay. Såhär. Det får du inte fråga. Man får fråga om fritidssysslor. Fritidssysslor, vardagen, jobb. Så liksom. Ja. Ja. Absolut. Lite mer om personen i sig, inte vad han gillar utan vad han gör liksom. Exakt. Okej. Okay. Mm. Det får man göra. Ja. Och ni får ju dra lite trådar så här. Jag bestämmer ju vad ni får fråga och inte får fråga. Så jag säger till. Okej, okay, så du, ja men det är bra. Ja. Du är med hela tiden. Ja, du är ju programledare. Gissa paret kör vi. Okej, okay, ska jag ta in dem? Ni får perukerna på. Ögonbindel. Så ni inte ser någonting. Ja, jag tar in dem då. Ja. Hur kommer de? Ja. Hej. Du kan ställa dig här. Och så bara tätting på efter. Young blood. Då är det så här då, grabbar. Då står de här bakom. Jag kan säga så här, det är tre tjejer och det är tre killar. Nej. Men ni, alltså, chans för homosexualitet eller bisexualitet eller vad det nu är, det finns ju liksom. Ja. Och det ska ni ha i åtanke. Det är en liten ledtråd bara. Ni kan vandra dem och ta en titt. Får du ta det eller? Ännu ja. Jävlar fan, det här är svårt alltså. Ja, helvete. Han också. Tja! Hallå! Hej! Hey. Jonas. Olivia. Hej! Elisabeth. Kalle. Hej! Isak, tjena. Jag tjena. Malin. Tjena. Hej! Joel. Tjena. Hej! Joel. Tjena Jonas. Hej! Tjena. Kalle. Tjena. Elisabeth. Hej! Hej! Olivia, Elisabeth, Malin. Joel, Ali, Isak. Alltså, oj! Det är sjukt. Åh, jävlar. Det där var jävligt imponerande. Verkligen. Nu ska vi se om du är lika... Joel, Malin, Elisabeth. Yeah. Det var i början och slutet, det var där det fallerade. Det är så här, första känslan jag fick. Det är första, så nu får du säga om inte du håller med alls. Ja. Men det första jag fick. Det är Isak och Olivia. Det är bara så här första, sen vet inte jag. Men det är det första som sa. Vad tror du om det? Eller tror du inte alls så? Tänkte du det direkt? Mm. Alltså, en tanke är ju att ni tar fram dem då. Mm. Och kör en liten... Jag är med i och med att du har den första känslan. Mm. Ska vi göra det? Ja, men... Ni kommer fram. Ställ er här. Här bra. Här. Ja, ni kan ställa emot varandra. Mm. Det blir kanon. Mm. Mm. Isak och Olivia. Mm. Vad jobbar ni? Pluggar ni? Pluggar. Du har nyss tagit detta? Mm. Ja. Vad pluggar du? Vad pluggar du? Vad pluggar du? Vad pluggar du? Pluggar på polishögskolan. Ah, okej. Okay. Ja. Men du bor här i... Jag bor från Göteborg, så jag är hemma i sommar. Ja, ah, okej. Okay. Men du bor också här i Göteborg? Ja. Mm. Alltså, lite gränsfall sådär. Ni försöker... Kyck! Ja, men såhär destination. Nej, jag vet inte. Ut i bilen. Ja. Men Olivia, vad gör du på fritiden? Ja, jag spelar musik. Spelar musik? Ja. Vad gillar du för musik? Allt möjligt. Ja. Men när du spelar själv, är det något speciellt du spelar? Nej, jag spelar. Mm. Sjunger. Ja, sjunger också. Vad gör du på fritiden, Isak? Ja, musik. Gitarr och sådär. Mm. Min känsla är ju... Håller du med nu, eller? Ja. Det är ju något... Ja. Eller? Ja. Ja.
Ja, ni är bra frågor, ni är duktiga. Ska vi ta nästa två? Ja, det är vi. Tack. Har du någon känsla? Så första intryck. Ja, vi får inte bara tänka tjej och kille heller. Nej, absolut inte. Absolut inte. Ja. Men jag... Ja, jag har en känsla. Mm. Jag har en känsla på Malin och Joel. Ja, det hade jag också. Har du det? Ja. Ja, kom fram här. Ja, ni får komma fram. Fick man fråga ålder? Nej. Det fick man inte göra. Nej. Vad gör ni? Pluggar ni eller jobbar? Jobbar. Jobbar? Ja. Ja. Jobbar. Vad jobbar du med? Eller vad jobbar du med? Fältgeoteknik. Oj då. Vad gör man då? Man markundersökningar. Mm. Och du då? Vad jobbar du med? Restaurang och event. Mm. Restaurang och event. Ja. Men vi kör samma där med, vi börjar med Joel då, mat. Vad äter du helst om du får välja? Ja. Hemma eller på restaurang? Ja, någon pasta. Pasta, ja. Sen är det på restaurang eller hemma, det skulle inte stå. Nej, en pasta. Ja. Och du Malin då? Helst äter? Ja. Eller vart? Ja, vad du helst äter? Jag äter helst persisk mat. Ja. Gott. Men om ni fick välja en lördagkväll att sitta hemma och mysa med ens partner eller vara ute och kröka med polarna, vad väljer ni då? Sitta hemma och mysa. Det gör det? Ja. Mm. Nej, gå ut, tror jag. Ja, det är mer spice i henne. Jag tror hon käkar ut, hon är ute och krökar. Du och jag är nog ett par. Ja. Tack för idag. Det är färdigt. Ja, om vi ska gå på första känslan då är det bara att byta. Ja, det är det ju. Men alltså, om man ska tänka lite utanför boxen. Om ni får säga, alltså, om ni skulle dra en slutsats redan nu. Om ni hade valt nu liksom, vad hade ni valt då med det ni har? Ni har inte tagit fram alla eller? Nej. Nej, det är så jävligt. Eller har ni någonting? Nej, men jag vill nå fram er två också. Mm. Först. Mm. Okej. Okay. Elisabeth och Ali, va? Ja. Jävlar vad duktig du på namn. Bra. Jag är sämst på namn. Ja. Jag med. Ja, visst. Pluggar ni? Jobbar ni eller? Jobbar båda två. Här i Göteborg? Ja. Ja. Den var bra. Vad jobbar du med? 23, ja. Jag och mina vänner leder en kiosk. Mm-hmm. Kul. Kör du trycken på via en kiosk? Jag tror på Volvo. Volvo, ja. App. Lägger kiosken nära Volvo. Men kan inte ni hälsa på varandra en gång bara? Skaka hand och hälsa. Hej. Okay. Och så kolla varandra in i ögonen. Jag tror inte på de två. Nej. Tror du det? Nej. Nej. Vet du vad? Ni kan gå tillbaka. Nu har jag nog en... Jag tror jag har en ny... Ett nytt tänk nu, tror jag. Har du? Ja, jag tror det. Jag tänker så här. Jag tänker nog... Fan, om de två. Alltså? Att man kanske ska fram... Du har ju tatueringar och sådär. Jag har ett bild om vi har lite tatueringar. Ja. Och vad sa du att du jobbar med? Eller du pluggar ju, du? Ja. Man har tagit studenten. Du är precis en student, och så var det. Alltså, får jag ställa dem en gång så som jag tror? Ja. Ja. Då tänker jag så här efter den här känslan då. Jag tror Elisabeth och Isak. Ja, du kan ställa det här. Den kan vara rätt. Och sen så tror jag... Nej, det känns inte rätt alls. Nej, nog grann. Grabbar, ska vi säga att alla får gå ut så snackar vi lite. Så får ni bara... Ja. Vi tar en första runda bara. Ja, så säger vi till när ni kommer in här. Ja. Jag tänker... Och nu är jag så himla dålig för namn. Ja. Men jag tänker inte hon... Med tatueringar? Jo, hon med tatueringar. Ja. Och hon som gillade bild. Ja.
Elisabeth och Olivia. Elisabeth och Olivia, jag tror de två. Sen tror jag Isak. Ja. Och Ali. Ja. Kommer vi olika den här gången? Ja, ja. Helskotten nu blir just nu. Fan, det är så jävla svårt. Det är riktigt svårt. Men vet du vad? Vi tar fram... Vi tar, er två, jag vill ha er två här. Ja. Så kan det liksom vara lite mer så. Exakt. Tittar ni varandra i ögonen? Nej, ögonen. Kan ni kramas en gång? Oj. Mm. Det är en kärleksfull kram. Ja, det är det. Det var jättefint. En fruktansvärt kärleksfull kram. Väldigt mysigt. Ni har inga problem med att titta varandra i ögonen i alla fall. Nej. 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 Ja, jag tycker det är... Det är klart ju. Eller? Tycker du det? Eller, du tycker inte det? Nej, jag tycker inte. Det känns konstigt. Nej, jag tycker bara... Nej. Jag får ingen känsla här. Kalle, du har ju en erfarenhet av det här innan. Är det svårare eller lättare än förra gången? Mycket svårare. Ja. Fan vad grejt. Ja, du har hittat bra på. Kan du lägga din höger hand på hans vänstra axel? Och så gör du likadant. Det är kemin som går emellan här nu. Ja. Vad strömmer det? Mm. Ah, jag tror fan det. Ja, men gå tillbaka en gång då. Ja. Tack så mycket. Det är verkligen... Och så som du sa innan, du får fram Elisabeth och Olivia. Ja. Vi tittar varandra i ögonen. Det rycker lite i munnen här. Antingen så är alla väldigt säkra. Ja. Jag hatar att kolla folk i ögonen som jag inte känner. Mm. Eller så här, det är så. Eller så har vi jätterätt. Ja. Skulle ni kunna kramas lite grann? Jag kan bara också. Är det för att du är så lycklig och bubblar av kärlek? Ja. Ja. Åh, det här är så svårt. Eller får du en känsla här? Jag vet inte. Det är skitsvårt. Vad sa du, jobbade i kiosken? Mm. När tog du studenten? Förra året. Du tog det här året. Vad pluggade du, sa du? Vård och omsorg. Vad pluggade bild och form? Bild och form. Det är så här, det är klart att det är, varför skulle det vara konstigt liksom? Det går ju bra som helst. Jag tror fan. De är så här, det är ett års skillnad i år. Ska vi göra en chansning och se om det är, får vi göra det, Lukas? Får vi göra en chansning på tre par och se om vi har alla rätt eller har fel eller? Nej. Vi får inte göra det. Nej. Vi har en chans. Jag har en chans. Ska vi ta fram två som jag absolut inte tror? Ja. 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 Då tror jag på Isak och Malin, tror jag absolut inte på. Nej, det tror inte jag heller. Jag tror fortfarande... Som innan? Jag tror Malin. Okej, men det är en grej här nu då. Ali, skulle du kunna gå ner på ett knä? Va? Gå ner på ett knä. Och så om du... Och sträcka efter handen. Vet du vad? Nej, vadå? Det är ju inte Olivia och Ali i alla fall. Hör du det? Jävlar vad stel han är. Det känns som att någon så här... Ja, men det tror jag är ett tecken. Tror du det? Ja. Ja, kanske att hon skådespelar lite och säger det. För att mindfucka oss. Tror du? Alltså, ni har ju typ bytt åsikt 17 gånger nu. Ni har bort till gånger allt! Alltså, om jag hade så här... Det första, det ser väldigt bra ut, ni som står nu, ni passar ju med varandra, så om ni inte är de här par, så kanske ni ska tänka om liksom. För vi har rätt nu, ja, exakt. Ja, men vad, om vi får väl gissa på det här, och så får, om du säger att vi har fel, så får vi göra om bara. Det är ju lite så här, känner ni er färdiga liksom? Nej, men jag känner mig nöjd, men jag vet inte om jag känner mig färdig. Eller? Så osäker. Ja. Ja, jag fattar. Kalle, vad säger du? Är du nöjd med detta? Fan, vad svårt det. Jo, jag är stensäker. Ja. Och vet du vad? Så här är det i alla fall. Det här är fan ett par. Sen, om det här är fel, det vet jag inte. Men det här är ett par. Ja. Det är jag 100% säker på.
Eller? Jo, men så är det. Ja. Så är det, de är ett par. Okej, jag vill göra en sista grej. Mm. Malin och Joel, och ni kommer fram bara. Det sista. Kan ni pussa varandra? Sin älskling. Ja, om ni tittar varandra in i ögonen i, ja, säg 20 sekunder. Då hade jag leken och aldrig varit med en grej. Boxas du eller någonting? Nu får du sluta skjuta här, Jonas. Exakt. Nej, men jag provar det. Ja, ja, så är det ju. Ja, ni kan gå tillbaka då. Mm. Okay. Ta fram ett i taget och så får vi börja här då. Ja. Isak och Alec. Ja. Yes. Då ställer vi frågan och så räknar vi till 1, 2, 3 och så säger ni ja eller nej. Ja. Ja. Är ni ett par? Ett. Nope. Då har vi ju två fel uppenbarligen. Ja. Ja, minst. Ja. Vilka tror ni att ni har fel på med då? Men vilka som vi tror ni är säkra på? Ska vi ta fram... Nej, de är säkra. Vi behöver inte ens... Ja, men det är kul om vi tar andra och så stämmer inte det. Om vi är så säkra. Okej, okay, ja det kan vi göra. Det kan jag. Joel och Malin, är ni ett par? 1, 2, 3. Ja. Hej! Hey! Ja. Ah, okej. Okay. Då är det så här. Se nu. Ja, ja, jag tror du. Jag tror så. Och så de två. Nej, jag tror inte det. Nej! Jag tror tvärtom. Nej, men jag... Ja, okej, men börja så som du vill då. Okej, okay, får jag bestämma då? Ja. Då vill jag ta fram Ali och Olivia. Ja, nu blir hon lycklig där borta. Ja. Det här, ja. Okej. Okay. Ja, jag tror detta. Mm. Är ni ett par? 1, 2, 3. Ja. Ja. Oj, oj, oj! Vilka var det ni trodde mest starkt på i början? För ni var inne på... Mest starkt från början för mig var Malin och Joel. Ni tog aldrig fram oss två. Inte... Gjorde vi inte det? Nej, gjorde ni inte. Det är sjukt ändå. Den tänkte ni inte på. Nej. Och ni trodde ju så här, det var absolut inte ni två som sa oss. Nej. Nej, men fan vad dåliga vi är. Ja, men det... Nej. Det kanske kan vara så. Men det sa ni om Malin och Joel i början också. Ja, men det var mest för att du var så party och du var mer... Alltså, de passade ut igen, men det lät som att... Ja. Så. Ja, men det är ju så... De var... Ja, men det är nog bara för att ni passar jävligt bra utseendemässigt. Ni ser ut att vara tillsammans. Sådär! Ja. Ni lyckades inte med uppgiften. Nej, jag är inte så nöjd. Fan, jag är inte heller nöjd. Väljer man är 33% nöjd. Ja, men grymt jobbat! Mm. Och en applåd till alla, allihopa. Ja. Tack för att ni kom och var med. Supertrevligt. Nästa gång så är det du som fissar. Ja, jag tror fan att du är ännu sämre än vad vi är. Ja. Titta här om du vill se det tidigare avsnitt. Ja, eller där. Eller här. Ja. Klicka på Lukas, vi tar bort hans ansikte där. Och tumma upp om ni vill att om ni gillar det här konceptet. Vill ni ha fler par? Ja. Så ska vi köra 10 par. Mm. Kanske nästa gång kanske vi kör 1000 par så får vi köra på en stor fotbollsplan. Kanske inne på Tele2 Arena liksom. Ja, 1000 plan så står man uppe på och läktar. Du är ihop med dig, du är uppe och kravas med dig. Jonas, det är fyller Globen med par och så bara. Hångla med honom, wow! Liksom. Wow, alltså, likea i så fall.